Nu sitter vi ju här igen och det är söndag en vecka efter vi har varit på vårt äventyr i Stockholm och Kolbäck. Tänkte ha lite eftersnack och höra hur ni har tyckt att det har varit. Mm. Vi är en kvinna kort. Japp, tyvärr. Ja, Milla hade glömt av att vi skulle podda idag. Det är konstigt med en dotter som vet att vi poddar hela tiden. Hon kanske tycker vi är så ofta så hon behöver inte hålla reda på det. Nej, så kan det vara. Så kan det vara. Hon fastnar hos sin mamma i alla fall. Men vi har med Millas danspartner igen, Andreas. Första tävlingen. Ja. Hur kändes det? Förvånansvärt bra faktiskt. Ja. Var inte alls nervös, konstigt nog. Men det var för att inställningen var att men det är en kul grej. Sådär. Så att när vi dansade hade kul. Sådär. Och sen råkade det gå hyfsat bra ändå. Hyfsat bra. Hur bra är hyfsat? Hyfsat bra är att man i alla fall kom till final och kom på en femte plats. Det är väl riktigt bra på första tävlingen. Jag är förvånad och väldigt nöjd. Ja, du är till och med så nöjd så du har fått lite blodad tand, va? Ja, det här med tävling är inte helt fel ändå. Innan så har jag haft tanke på att tävla sådär. Men det kanske för en gång skulle bli av nu. Ja. Så nu jagar du och försöker övertala danspartner. Ja, precis. Jag har fått tag på en som kanske är intresserad så här, fast inte fått något konkret ja ännu. Nej. Skärpning på det, skärpning på det. För Milla har ju då sagt att hon inte är sugen på tävla. Åtminstone inte just nu. Och hon jobbar ju bara kvällar, vilket gör att det är lite knivigt att få till träningar. Inte så lite heller. Nej. Så att hon socialdansar fortsättningsvis när det finns möjlighet. Ja, och kanske tävlar så småningom, det vet man inte. Men då hoppas vi på att den du har frågat säger ja. Jag hoppas jag. Vi får ringa och hjälpa till lite. Ja, får vi. Ja, Sabi, förlåt, vad sa du? Ja, köta på henne. Ja, det ska vi. Absolut. Vi vet ju vem det är, så att vi vet var hon bor. Det som är lite komiskt med det är ju faktiskt att det var hennes pappa, en av dem som lärde mig att bugga. Jaha. Och det är länge sedan. Nu förstår jag inte vad du pratar om. Nej, okay. Det är inte alls länge sedan. Nej. Känns inte så än. Men på buggstilen så kan man tro att eller förstå att det är länge sedan. Ja. Ja, men det är ju en liten anekdot faktiskt. Ja. Ja, vi kanske kan få med henne i avsnittet också. Hon dansar ju både bugg och väldigt mycket gammaldans. Ja. Vi tänker inte säga vad du heter, Amanda, men... men Malte och Sabina, ni var också med. Ja, det var jag. Första tävlingen. Ja. Var ni nervösa? Nej. Kanske lite innan man gick ut, men sen när man väl hade låten körde igång och man började dansa så... Så gick det, kändes det helt okej, gjorde det. Gött. Sen, ja. Jag var mer nervös när jag såg dem. Ja, då kan man ju inte påverka någonting överhuvudtaget. Och de körde, Andreas och Milla körde första hitet och så var det ett hit emellan och sen så var vi sist. Ja, just det. Så vi hade ju en stund att kolla på alla som dansade också innan också. Lite läskigt kanske. Ja, se hur bra alla andra dansade snarare. Ja, hur gick det för er då? Kändes bra. Vi gjorde inga större misstag i alla fall. Inga taktfel, inga förningsfel eller någonting. Nej. Men det tyckte inte domarna. De tyckte eller ni hade inga femmer som man säger. Nej, sämsta exakt. Betyget. Men då är man ju ur takt. Ja. Men vi kom sist. Ja, bland oss. I första. Bland oss sista, ja. Men för att vara första tävlingen, om man känner sig nöjd så är det ju mycket värt. Och ni har ju anmält er till flera tävlingar. Ja. Nej, det har vi inte. Vi ska dansa. Men bra, Malte. Vi har inte fått ledigt. Nej, det också. Men vi har inte anmält oss än till det heller. Nej, okej. Okay. Men... Vi ska dansa, ja. För det är tävling i Jönköping nu till helgen och då ska vi vara med. Ja, och då är det inte R-klass, så då kan de inte vara Nej. Med. Nej, men däremot i Ulricehamn, Timmele, ska det ju vara en tävling 27 maj kanske? 26 maj. Ja. Och då kanske ni kan med. Och då kanske du kan med, Andreas, om du fått övertala henne. Ja, om det där hon säger ja. Ja, annars får vi hitta någon annan till dig. Mm. Vi jobbar på det också. Ja, då. Vi har hittat en, men det var lite långt bort. Ja, Skåne är ju kanske inte närmaste avståndet om man skulle vilja träna mycket ihop. Tävla går ju ändå. Tävla går absolut. Mm. Hur gick det för er? I Boogie Woogie gick det ungefär som för er. Mm. Inte så bra. Vi tyckte det kändes jättebra. Och det var verkligen
riktigt, riktigt roligt. Så vi kommer fortsätta med det även om vi kommer sist. Ja, ja. Så jobbar vi. Sen så hade ni inte så mycket konkurrens där heller. Utan nej, det var 4 par tror jag det var. Ja. Och vi kom inte till finalen och det gjorde 3 par. Ja, ja. Ja, men, nej, men det kändes bra. Men vi har ju fått bra feedback från massor av håll faktiskt. Ja, och de säger samma sak. Så nu vet vi vad vi ska träna på och vi har några veckor på oss. Så att vi hoppas att vi lyckas få in lite annat grundbeteende där då. Ja, det är ju det som är det viktiga när man tävlar i de lägre klasserna. Att grunderna är bra. Det är väl i sig viktigt i de högre med, men där tror man kommer att man inte redan de högre kan andra. Det. Men sen i buggen så gick det ganska bra för oss. Eller väldigt bra skulle jag säga. Vi är jättenöjda. Sen gick det ju lite bättre i semifinalen än vad det gjorde i finalen. Ja. Men efter första uttagningen så kommer Maria till mig. Nej, det här gick inte. Vi gick inte vidare. Ja, men du vet, när det känns illa så är det oftast bra för våran del eftersom vi skärper oss då och vi inte riktigt har det i kroppen. Ja, det kändes jätteilla och jättetråkig dans kändes det som. Ja. Så det var nog det bra. Såg bra. Ja, uppenbarligen för domarna gillade det så vi gick ju vidare. Ja. Ja, och sen så gjorde vi ett riktigt bra semifinal. Mm, i semin fick vi 2-1 och det har aldrig hänt förut. Så nej, vi är supernöjda. Ja, och sen så kom vi 4 av 5 i finalen. Och det är också helt okej. Ja, absolut. Jättebra. Men det var ganska roligt för jag pratade med Henrik och Johanna Stillman som var där. De som är med i Mästarnas mästare. Och så sa jag, ja men vi kom 4. Jaha, säger han då. Men jag tyckte ni skulle ha vunnit. Ja, kul. Vad vill du ha hjälp med, frågade jag. Men så sa han, ja men är ni nöjda med 4? Och de brukar ju vinna i dina tävlingar. Ja, vi är jättenöjda för vi har börjat långt ner och varit väldigt långt ner hela tiden. Och sen har vi kommit lite högre och nu hamnar vi på 4:e plats. Ja, då förstår jag att ni är nöjda. Så, och sen pratade vi med andra, med Boogie Woogie där också. Och de fick massa bra tips och en del som tyckte att vissa saker var bra. Det är ju roligt när de säger det också. Sen var det ganska intressant för att de trodde att vi... att varför domarna dömde ut oss, det var för att det var lite för Lindy Hop-likt. Så jag hade en idé om att vi skulle anmäla oss både till Lindy Hop och Boogie Woogie. Och se för att se om vi får poäng i något. Ja, precis. Det kan nej. Nej, okay, nej. I alla fall inte denna gången. Nej. Vi kanske ska i alla fall veta själva vad skillnaden är först. Ja, det säger väl domarna till annars. Ja, nej. Ja. Men vi har ju faktiskt gjort en liten film också. Det har vi. Men nu hoppade vi ju faktiskt direkt på sista dagen på vår resa här. Ja, det gjorde vi. Det gjorde vi faktiskt. Vi gjorde ju en massa annat. Ja, och åkte en massa bil. Ja, det gjorde vi också. Det gjorde vi också. Och dansade. Andreas, du fick ju dansa på ett väldigt berömt dansgolv. Ja, det var verkligen höjdpunkten på hela resan tycker jag. Att äntligen få dansa på Let's Dance-golvet. Fast det gjorde Malte och Sabina också. Ja, det gjorde ni. Fast ni hade lite fel skor. Ja, det var lite strax. Men Andreas, du tog upp Milla där och körde igång och även ni hängde på. Mm. Och vi har lagt ut det klippet på vår Facebook-sida. Mm. Och det är nästan 100 000 som har sett det. Det är några stycken, ja. Ja, jag vet Sara och David, Sara Holmberg och David Videll, la ut ett avsnitt. Och där, de kom upp till drygt över 100 000. Men jag vet inte riktigt hur de ligger till nu. Nej, jag har inte kollat det på länge, så det är nog bra där också. Ja, jag så tror att ni kanske hinner om dem där. Mm-hmm. Ja, jag tror de hinner om dem. Vi satsar på det. Ja. Det är mer känd miljö än vårat vardagsrum. Ja, så är det. Och den vinkeln vi fick till där var lite rolig. Ja. För man ser att det verkligen är Let's Dance. Det står Let's Dance i bakgrunden. Liksom. Mm. Och vi har fått många kommentarer på det också. Många som tycker det är kul att se modern bugg i Let's Dance, vilket ju inte riktigt är fokus där. Nej, inte riktigt, inte än. Nej. Men vi hoppas på det. Och sen pratade vi med massvis av deltagare. Mm. Hoppas vi får med några på podden. Ja, de verkade lite sugna, men just nu så har de ju lite annat att tänka på. Lite. Så 3 eller 4 stycken tror jag vi pratade med det som vill hänga på. Mm. Så vi får se, vi hoppas på det. Det blir en lång helg i Stockholm med massa poddning sen då. Ja. Mm. Och då får vi ju passa på igen och göra det vi gjorde i mellandagen. Ja, du tänker så. Så tänker jag. Minns ni? Jag har något svart minne om något väldigt gott där. Något svagt minne. Alltså vi åt glass på Kennys Gelato. På deras nyöppnade i Sickla.
Precis. Och det, jag tror att vi är ganska så unika kanske om att ha ätit glass på Kenny's Gelato två gånger på en dag. Ja, i alla fall för att komma från västkusten. Ja. Ja, men det är gott. Det är väldigt, väldigt gott. Ja, vi började där och så shoppade vi runt lite grann och så gick vi tillbaka och tog en glass till. Ja, jag gick upp över ett kilo den helgen. Det hinner du gå ner till nästa gång vi åker dit. Det beror på. Ja, men det var väldigt roligt var det och väldigt gott. Ja, väldigt mysigt. Vad vill du mer? Vi hoppar lite. Nej, men det var nog de som var grejerna som var höjdpunkterna tror jag. Och sen åkte vi till Hallstahammar och på kvällen och så var det dansen då, tävlingen i Kolbäck. Och så bowlade vi faktiskt. Ja, det gjorde vi. Ja. På hotellet hade de en gammaldags, vad heter det? Bowling. Jo, det var en bowlingbana. Det var en bowlingbana, men det stod något annat på den. Ja, det var på engelska. Aha, det var därför jag förstod. Den var i alla fall långt över 100 år gammal. Mm. Så vi fick resa upp käglarna själva, men det funkade jättebra. Det var skitkul. Ja, det var jätteroligt. Ja. Och då fick Sabina lite hårvård under tiden också. Utan ja, Milla. Lite flätor. Ja. Och så bobblade vi. Vi killar var det som bobblade. Ja, det var så tunga klot. Ja, du började. Men ja, sen gick det inte. Nej, du vill inte skada dig för tävlingen. Precis, man får vara rädd om sig. Och sina naglar. Ja, tänk på det grabbar. Var rädd om era naglar. Ja, precis. Vilka då? Ja. Ja, nej men då är väl förutom då Jönköping nu till helgen så är det Timmele som är nästa va? Ja. Men har ni dansat något sen sist? Ja, onsdags dansade vi. Mm. Tränade igen. Tränade. Mm. Och Andreas, du har varit ute och dansat va? Ja, jag var ute igår till, kom hem vid 2:30 sådär. Oh, pigg idag då. Ja, med Borås dubbelband Blender Casanovas. Det är helt okej. Okay. Ja, helt okej. Okay. Var det mycket folk? Ja, kan man säga. Mycket folk, halvt golv, men underbart ändå. Ja. Vad kul att det var mycket folk. Mm. Ja, vi var ju faktiskt nere i Grevieparken i fredags. Och jag hade trott att det skulle vara jättemycket folk. Men det var inte så mycket folk. Nej, det var tyvärr väldigt lite folk. Mm. Men och ändå var det Striplers och Voice. Ja, och grymt god mat. Ja, och jag kan ju rekommendera att gå dit och dansa eftersom det var gott om plats. Ja, ja och även annars, för det är väldigt, väldigt trevligt. Och där kan man ju faktiskt passa på att ta ett glas vin också om man skulle vilja det. Jajamän. Så är det väl även på Borås faktiskt. Att de har... Andreas vet inte det för han kör. Just det, och jag tänkte inte på det. Jag brukar dansa mest. Ja, just det. Jag har inte tid för sånt här. Jag testade att göra både och jag tyckte att jag var grym. Ja, det tyckte du igår kväll också. Då var vi på 30-årskalas. Men jo, men du var jätteduktig var du Maria. Mm, tack. Mm, jätteduktig. Mm. Men ska vi sätta på den här filmen nu eller? Ja, men det gör vi. Så kan ni andra få se hur vi dansade på en tävling också. Tyvärr så är det ju inte så jättemycket att lyssna på. Men jag kan ju lägga in det i podden ändå. Eller vad tycker ni? Det är mycket, mycket ljud, bakgrundsljud. Och... Jag tror inte vi lägger det i podden då kanske. Nej, utan vi lägger det på vår YouTube-kanal istället. Ja, det gör vi. Det här blir ett superkort avsnitt på 13 minuter. Det är nog ett rekord faktiskt. Men du kör väl ihop det med det andra? Jo, men om vi nej, det har vi ju redan lagt ut. Ja. Jag tänkte fel. Ja, du tänkte fel. Ja. Nej, det andra är redan ute. Just det. Mm. Så det här blir ett kort avsnitt. Och vill ni fortsätta titta på oss och lyssna på oss i ungefär 20-25 minuter så finns YouTube-klippet. Och länken finns i beskrivningen där nere. Och hela tävlingen från Kolbäck är väl också på YouTube? Japp, den ligger ute. Och då kan man spola fram och tillbaka hur man vill och titta på det. Och kolla på alla andra duktiga som var med. Ja. Det kanske vi ska göra. Ja. Mm. Ja. Titta på vad vi gjorde. Den kom ut idag så att det har inte funnits så mycket tid över. Nej. Men vi tackar väl för detta. Och så hoppas vi på att vi ses på både träning och tävling nästa gång. Ja, kanske det blir en uppföljning här sen också. Jag tycker jag är mest nyfiken på Andreas om han får tag på någon danspartner till Timmele. Det är klart han får. Och för alla, annars löser vi det. Alla som, efterlysning. Ja, men precis. Alla som är sugna nu då på en grym dansare från Kungälv. Ja, och då tävlar han i vuxen R. Än så länge. Ja, jo, men han började. Ja. Ja, han har tävlat där. Ja, men tack så mycket för idag. Och... vi ses på dansgolvet. Det gör vi absolut. Mm. Hej då. Hej, hej. God morgon. Nu är det
påskafton. Och nu ska vi packa bilen. Med takbox, vi blir 6 personer. Och ja, det är väl bara att börja knö in. Men en del får vi nog plats med i alla fall. Nu har vi plockat upp Malte och Sabina. Och så rullar vi mot Stockholm. Yes. Och vi håller tidsschema, klockan är lite över 9:30. Ja. Alla är med? Ja. Än så länge i alla fall. Än så länge, vad menar du? Kör jag galet? Och Andreas är uppvärmd efter att ha varit och dansat igår. Jajamän. Andreas har varit och dansat i Vårgårda. Till Blenders och Expanders. Ja. Det var han som är så duktig så han var ute även igår. Ja, eller tokig. Ja, eller korkad. Så kan det också vara. Han behöver ju inte köra idag. Eller? Vi har ju några till chaufförer om det skulle vara så att jag blir trött. Jag är inte för. Nej, du slipper. Du har ju inte förstått fördelen med körkorten nu, Sabina. Den diskussionen tar vi inte. Nej, den diskussionen tar vi inte nu. Ja, nej men vi ökar väl till marsfart. Jag trodde att vi påskkärringar var på väg åt andra hållet så här, ja, på påskafton. Det borde ni vart. Ja. Ja. Nej, men vi åker väl till östkusten istället då. Ja, det gör vi. Men vi kör på. Till Let's Dance. På fryser. Ja, det är lite småkallt är det. Tycker ni det ska bli kul? Jajamän, Andreas. Där är Andreas. Ja, vi kom väldigt långt fram i kören idag. Men det är bra. Då kommer vi in fortare förhoppningsvis. Då fryser vi mindre. Ja, precis. Det blir spännande. Vem får lämna Let's Dance idag? Ja, det var en fråga. Det är en fråga för Tony. Ja, det får vi se vad det blir. Men det är tråkigt att de måste lämna i alla fall. Men det ska bli kul. Aron i alla fall. Nej, inte Aron. Nej, jag tror inte. Men den som lever får se. Nu är vi inne i lobbyn. Vi kom väldigt långt fram i kön. Så än så länge har det inte kommit in så mycket folk. Jag startade fullt. Det var långa, långa köer på utsidan. Till våra nära och kära.
Vad sa du att det var för någonting? En matcha bubble tea. Vad är det? Det är... jag vet inte riktigt vad det är. Det är matcha te med typ gelébollar. Det är svartare. Vad tyckte du om det, Andreas? Lite rolig konsistens faktiskt. Det var inte riktigt vad jag förväntade mig. Och du, Malte? Te med gelébollar. Äckligt eller gott? Kulorna kunde jag skippa. Men själva teet var gott. Var det? Bubblorna, eller de var inte som jag trodde. Men jag tyckte det var gott ändå. Jag tycker vi åker och testar Kennys gelato istället. Ja. Hej Milla. Hej. Nu äter vi glass, eller gelato, på Kennys gelato i Sickla. Är det godare eller är det mindre gott än det du åt förut, drack förut, vad det nu var för något? Det är godare, mycket godare. Det här är godare. Men alltså, pistage och kinderägg tog jag smakerna. Ja. Jättegott. Det andra var också gott, men detta slår det definitivt. Och Maria och Andreas. Ja. Är det här, Andreas, du smakade på Millas konstiga grej förut. Ja. Detta får fler tummar upp. Det får fler tummar upp. Det här är liksom värst att åka till Stockholm först. Det är det? Ja. Och Sabina och Malte? 5 av 5. Här är Kennys gelato. Och det är helt nytt faktiskt. 3 dagar gammalt. Wow. Kan rekommendera att ni åker hit. Vad tog du för smaker för Sabina? Jag tog cola och så tog jag hasselnöt. Och Malte? 70% choklad och pistage. Och Andreas? Jag kan säga att pistagen var supergod. Och Maria kommer inte ihåg. Kinderägg, äggtoddy och... Markolios va? Ja, just det. För den tog jag med. Kinderägg, Markolios och... Sen kommer jag inte ihåg. Vad sen får vi gå och hoppa en stund så att vi blir hungriga igen. Sen kommer jag inte ihåg. Då vet jag vad jag ska ha. Då ska jag ha pistage. Ska du ha pistage? Den var faktiskt jättegod. Jag vet vad jag ska ha. Ja, vi får se om det blir återbesök här redan innan vi åker ifrån. Sen ska vi till typ Västerås va? Eller något sånt. Hallstahammar var det? Hallstahammar ska vi. Till hotellet. Och imorgon är det tävling. Mm. Vi laddar. Vi laddar. Kolhydratladdar. Japp, det blir jättebra. Fint väder har vi också. Det var inte lika lätt att komma ut på Djurgården som vi försökte. Det var stopp. Så vi fick åka en bit bort istället. Vi letar parkering typ halvtimme. Ja, det var inte alls lätt. Nej. Här hittar vi parkering efter 10 sekunder. Ja, gratis dessutom. Ja. Den förra parkeringen kostade 138 kronor i timmen. We'll be right back.
hittills om uppdraget, eller tog påskhelgen. Ja. Har det varit bra hittills? Ja, jag har överlevt. Ja, var det lite för mycket shopping för dig, eller? Ja, fast det tog vi igen med glassen. Okej, okay. Ja. Ja. Det är nog inte så många som har varit på Kennedy Lato två gånger på en dag. Nej, inte från Göteborg i alla fall. Nej. Eller Kungen. Det är första gången man är där. Så denna frågan är ju förut om vi, när vi skulle planera nästa resa. Så jag antar att det kommer ganska mycket. Ja. Ja. Ja, spännande att se hur det blir imorgon då. Är ni laddade? Ja. Ja, jag har kramp i magen. Jag har det här hela tiden. Ja, men ändå. Ja. Ska vi se om vi hittar någonstans och dansa lite? Typ borta i foajén. Kanske bra med golv nere vid bowlingbanan. Bowlingbanan? Det fanns bowlingskor i så fall. Ja. Vi hittar säkert något. Ja. Det tror jag. Ja. Ta några konferenser. Vi får dra den sängarna i rummet. Ja, precis. Det går nog också. Nej, men det finns... Kan gå till restaurangen annars. Ja, ni högtalare med eller? Nej, det har vi. Många till. Jag ja. Ja, men perfekt, perfekt. Du är förberedd. Jag är förberedd. Ja, bra, då perfekt. Kör vi dans i utbyggnaden sen då. Ja. Som på Kellermans. På Kellermans, ja just det. Ja, nej men ska vi göra oss lite hemmastadgade och sen går vi och... Hitta på något då. Vad gör du, Peter? Jag bovlar! Så gör man inte då! Men de går ju rakt ner och slarvar. Jättekonstigt. Ska vi filma tåget här nu, Anna? Kom på den 100-åriga bowlingbanan. Kan vi? 100 år, ja. Ja, den är över 100 år. 100 år. Den är över 100 år. Så är det. Kom fram, man värmer på olika sätt inför tävling. Ja. Ja. Dreadlocks, nej, nästan fel. Hej. God morgon. God morgon. Hur känns det, gänget? Bra. Alla är trötta och tysta. Jättetrött. Tävlingsnerverna är igång, eller? Nej. Nej. Ja, men klockan är ju inte mer än 9. Och det är klockan 11 det börjar. Så... lite mat i magen och så packa ihop och åka iväg till Kolbäck. För nu är vi, vad heter stället vi är, Maria? Jag vet inte. Det är du som har bokat hotellet. Åsby heter det, ja. Mm. Men det var en trevlig kväll igår. Ja. Inte ovetande. Nej, det var en trevlig kväll. Vi bobblade och spelade lite... Rullbana. Rullbana kanske heter. Ja, just det, den ja. Ja, det var roligt. Ja, ja, så att vi blir nog snart peppade. Det gör vi. Sätt på lite musik i bilen så. Ja, det får det bli. Vi ska dansa boogie woogie, det första vi gör. Och det är det lite nervöst faktiskt. Ja, jag har inte kommit till nervositeten ännu. Jag kommer det till... kommer 10.58 kommer nervositeten. Ja, nej, men det kanske kommer sen när man börjar närma sig. Men jag känner att jag börjar få igång med den. De är rätt trötta. Mm. Ja, men jag dricker upp kaffet och så kör vi sen. Gör vi. Jag hoppas du är på plats. Så vi börjar med hit nummer 1 och nu ska vi höra på det. Nummer 83 och 83! Sådär, och här kommer då dagens första musik. Varsågoda! Thank you.
Yeah.
Och där står en bank spar nummer 88, 90, 91, 43, 78, 51, 52. Välkomna! Kom igen, Moro! Och här kommer er musik. Lycka till! Det är så.
Köra in nummer 2 förstått då. Par nummer 47, 48, 49, 50. Då går upp 35 plus C. Jag var din förtjänst. Längst fram här så har vi nummer 83. Peter Siver och Maria Siver från Borås. Det är nummer 85. Det är Tack så mycket.
Först upp på scenen har vi kamernummer 41. Det är en sån vi vill se här. Det är en sån Kolväck i R. Vi körde boogie boogie. Vi hamnade, ja, men vi körde boogie boogie för vår första R-tävling och där hamnade vi sist.
Men det var kul. Ja, det var kul. Det kändes bra. Och vi fick ge beröm från alla håll än domarna. Ja, och det var väl så mycket värt faktiskt. Faktiskt. Ja. Ja, hur gick det för er bak? Jo, men jag tycker det gick bra faktiskt. Ja, vi börjar med dem. Men vi börjar med dem. Det är bra, så vi måste ju börja med lite glädje. Ja, vi kom till först semifinalen. Och sen kom vi faktiskt hela vägen till finalen. Och sen kom vi visserligen sist i finalen, men vi kom i alla fall femma. Femte plats är väl ändå ganska bra för första tävling och inte riktigt övat så mycket innan. Och... Jo, igår. Det är jättebra. Ja, vi var nöjda, för vi körde ju bugg också. Ja. Och där hamnade vi på fjärde plats. Mm, supernöjd. Ja, jättenöjda. Och vi har ju tränat lite mer än vad ni har gjort. Ja, och lite fler år. Lite fler år. Mer, men vi har ju fått sämre resultat än alla tillsammans. Jag vet inte vad ni kom på för plats då. Nej, det tänker jag inte. Det var er första tävling i bugg. Ja. Och ni har tränat i ett halvår eller något liknande. Ja. Ja. Så att... Det är inget att gnälla på alls. Nej. Eller jo. Nej. Man kan alltid gnälla. Ja. Men då får man tänka att shit vad vi ska träna mer till nästa gång. Ja, snart det kan bara bli igen. Bättre. Snart träna hela tiden. Ja, precis. Ja, det blir bra. Det bättre. Och nu åker vi hemåt. Nu rullar vi. Ifrån Kolbäck och hem. Och så ska vi stanna och äta på vägen. Ja. Och skulle vi vara allt för sugna så är det ju faktiskt träning i Landvetter ikväll. Ja, det är det. Undrar om vi hinner dit. Jag tror det. Klockan det börjar 7. Ja, men, ja, kanske. Ja, vi får se. Ja. Nu kör vi! Hej!